Okay, det är bara för lätt. Eller? Jätte. Sprid ut dig. Manuel, där finns ett fan. Va? Jag kommer lägga mig. Lägg dig så du har koll dit. Jag rör mig fram till nästa vagn. Fan vad du stressar, de var på väg hit ju. Eller? Du stressar. Vi hade tagit dem. Nej, det tog ingen. Ja, de var två. Och var är de andra då? Manuel, ser du någon? Ser du någon eller? Ja, men de är röda. Ja, men de är här bakom något jävla vagn. Kom igen nu! Mella! Var är du? Emanuel! Jag har en vänutdrag framför mig. Manuel!
Framme dig! Emanuel! Fram med dig! Ge dig! Fy fan, jag har klippt alla bollarna nästan. Jag har lagt upp den. Håll det. Du, spring tillbaka dit snabbt bara och kolla så det var flagga.